Uppgift nummer 16, beräkna värdet av uttrycket A dividerat med B minus C. Så har vi A dividerat med B minus C. Så har vi A där, har vi B där, har vi C där. Så skriver vi det. A först, A där uppe. Så har vi A. 8 multiplicerar med 10 upphöjt till 7. Dividerat med B som är 2 multiplicerar med 10 upphöjt till 4. Minus 8 multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Den här kan vi dividera redan. Då har vi 4 multiplicerar med 10 upphöjt till 7 minus 4 betyder det ju. Alltså vi dividerar samma bas. Om ni förstår inte det så ni måste dividera det. Ni måste omvandla den till hormonnullor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dividera med 4, 1, 2, 3, 4. Så har vi 4 där, 4 där. Så har vi 10 upphöjt till 3 kvar eller 1000. Subtraherar med 8 multiplicerar med 100. Så har vi den här ju 4 multiplicerar 10 upphöjt till 3 eller 1000 som vi har sagt där uppe. Och då har vi minus 800. Så har vi den här är 4 multiplicerar med 1000. Subtraherar med 800. Så har vi 4000. Subtraherar med 800. Så har vi 3200. Vi skulle redovisa. Så vi måste väl redovisa allting. Därför det är A-nivå. Så har vi 3200.